en tjej som kommer från Dalarna, hon är tvåbarnsmamma och hon har jobbat med sociala medier typ hela sitt liv. Häng med upp till Molly Rustad. Okej, låt oss plinga på. Oj, det här går inte. Den funkar verkligen inte. Oj. Stelt. Hej! Du, din plingklocka funkar inte. Nej, men jag vet. Nej, Alltså, jag bara kämpade på. Som fixar det här. Fixar såna saker. Men hej! Vad du glad? Hon ska sova. Åh, du är lite trött. Man är lite trött, men man är också väldigt nyfiken. Oj, vad gosigt. Du, vad kul att se dig. Men vad kul att vara här. Ja. Nu ska vi få se hur du bor. Ja, välkommen in i värmen. Ja, jag kände det. Helskotta var varmt. Det är jättevarmt. Vet du varför? Nej. Egentligen så är det inte det i de här lägenheterna. Nej, sådana här nybyggda. Ja, precis. Nybyggda. Men jag har ju varit borta, så jag kom ju hem igår. Så jag har inte liksom, jag vet inte hur man ställer om den här ventilationen. Den här handymannen måste, vi måste hitta honom snart. Take a real close look now. Soon you'll realize. Du, hur länge har du bott här nu? Alltså det blir ju snart 1 år. Eller vet du vad? Jo, men 10 månader. Och innan dess, vart bodde du då? Innan dess så bodde jag på Östermalm och sen en kort stund i Stocksund. Och sen bodde du utomlands förut? Ja, eller förlåt. bodde du? Ja, vi bodde ju lite utomlands. Men vi har flyttat runt lite. Men vi har aldrig liksom bott utomlands. Utan vi har hållit på och byggt husen och sen skulle vi flytta in i husen. Just det. Ja. Och sen så bodde du också här hemma då? Precis. Det känns som du har rest mycket under ditt liv. Det har jag verkligen gjort. Och det är ju superkul. Och jag känner verkligen att jag har gjort den biten. Jag är så himla stolt över att jag har hunnit resa så mycket och tacksam för det. Liksom. Men var det där hur liksom började din karriär? När började du med sociala medier och så vidare? Alltså jag vet inte om blogg, alltså om man klassar det som sociala medier. Absolut. Om man gör det? Ja. Nej men det var ju när jag var 14 år. Alltså, det är så sjukt att det är så många av er som har hållit på så länge. Det är så sjukt. Men vad bloggar du om när du var 14? Men alltså det var ju mitt liv i Enviken, alltså i Dalarna. Ja. Alltså jag älskade ju kläder, jag älskade ju, alltså ja, det var ju det enkla lilla livet där på landet. Men jag har ju alltid haft en förkärlek för att kläder och trender och hej och hå. Så. Och så började du då med bloggen. Precis. Och sen så blev det ju ganska naturligt liksom, att man börjar med Instagram också när det kom. Ja. Och när flyttade du från Dalarna? Jag flyttade när jag var 17 flyttade jag. Oj. Ja, så det var ändå tidigt. Men då gick du inte skolan då? Jo, men jag började, jag var ju väldigt företagsam då så jag hörde ju av mig till skolor i Stockholm. Jag gick ju frisör och jag var sådär... Men just det, du har gått frisör. Ja, men det kan man aldrig tro. Men jo, med ditt hår så kan man. Nej, men så jag hörde ju av mig och bara, jag ska flytta till Stockholm och jag måste veta vilka kurser som funkar. Ja, men du vet. Så jag började faktiskt 2:an i Stockholm, alltså 2:an på gymnasiet. Okej, så du bytte liksom? Jag bytte. Och jag hade ändå pratat med mina föräldrar om det här innan. För jag ville ju flytta redan innan gymnasiet. Alltså när jag började gymnasiet. Men de var ju så här, du ska gå klart här och du vet så. Men jag har aldrig liksom känt riktigt att jag har platsat in i Dalarna på det sättet. Och beror det på att du liksom ville något mer? Eller? Precis, så jag kände liksom att... Hur är du? Vill du också vara med? Ja, vill du vara mer mig? Ja. Nej, men jag tror nog att det var också för att jag kände att jag stack ut lite i skolan och sådär. Jag gillade ändå så här klä upp mig mycket. Men hörde du? Klä upp mig och du vet... Kommer du täcka mammas mick nu? Ja, oj. Det vet man inte. Det vet din man lilla aldrig. gullis. Ja. Nej, men så att det var ändå liksom så här att jag hade jättemycket fina kompisar och så. Det var inte det, utan det var bara så där att jag kände mig aldrig riktigt. Jag kände att jag ville till Stockholm och göra min grej här. Jag flyttade med min stora syster. Och hon mamma och pappa var så här, du flyttar inte själv. Antingen får vi flytta med. Och det ville jag heller inte, för jag älskade ju Dalarna. Då ville jag ha kvar det. Liksom. Precis. Men Sandra var min syster då. Och sådär. Men jag kan tänka mig att flytta också. Och jag har fått jobb
bäddar så att vi flyttar ihop. Och bodde ni tillsammans? Då bodde vi tillsammans. Och så gick du frisör i Stockholm? Ja, precis. Ja. Och då märkte du redan där att det ville du inte göra egentligen? Ja, det vill jag ju inte. Jag tyckte att det var jättekul att gå till frisören som sagt var. Men det var ju det stannade där. Ja. Det var ju många frågor såklart om hur du liksom klarar, för du har ju 2 barn. Ja, precis. Och du är ju ensamstående med dem. Och alltså, jag beundrar det på ett sätt. Och alla andra som har ställt frågor också. Man bara, hur gör man? Hur hinner man? Hur hinner man med sig själv? Man gör inte Nej, det är väl jättebra att säga det. Man gör inte det. Nej. Är du duktig på att våga ta hjälp? Att känna så här, men jag behöver hjälp och kunna ta det utan att blamea dig själv att så här, varför klarar jag inte själv? Både ja och nej skulle jag säga. Jag har ju alltid varit väldigt sådär, jag vill inte anställa någon. Jag har inte riktigt varit så att jag vill anställa någon barnflicka. Nej. För jag har alltid varit så här, ingen kommer någonsin kunna ta hand om mitt barn så bra som... Eller liksom förstår jag tänker. Fattar som du en tänker. säkerhetstänk och ge dem den kärlek de förtjänar och allt sånt. Men jag får ju så mycket hjälp av min mamma och pappa och syster. Men de bor kvar i Dalarna eller? Ja, min mamma och pappa bor kvar. Min gumman. Det kommer prassla så mycket. Jag tror att vi tar dig hitåt. Ja. De bor kvar i Dalarna. Min syster bor här i Stockholm. Ja, just det. Så då har du lite hjälp av henne här. Absolut. Och mamma hon åker ju fram och tillbaka hela tiden. Och det är pappa Just också. det. Och hur gammal är de nu? Du var... 6,5 månad och min son är 2,5. Just det, så han går på förskolan. Precis. Men skulle du kunna tänka dig att flytta tillbaka till Dalarna för att liksom ha ännu närmare till din familj? Och så? Nej. Alltså jag känner ju ändå det. Nu har jag varit där hela sommaren och jag älskar det. Alltså det är så mysigt. Men alltså jag ser mig inte bo där. Nej. Inte nu i alla fall. Nej. Utan nu trivs du här. Precis. Och har du landat liksom i den här lägenheten? Känner du dig hemma? Ja. Alltså jag trivs så bra. Det här var egentligen, jag köpte den här. Allting hände ju väldigt snabbt förra året med separationen och allt. Men jag köpte egentligen här för att jag var så här, jag måste ha någonstans att bo och det är nu. Alltså jag har ett barn som är lite över 1 år och en till som kommer. Så det var verkligen så här, jag måste hitta något nu. Så jag åkte till Stockholm, jag bodde i Dalarna då. Åkte till Stockholm med mamma och min syster och bara, nu kör vi ett lägenhetsrace. Så vi bara gick runt och kollade och jag skriver på när jag såg den här direkt. Egentligen så är den, om man får säga det, lite liten. Ja, jag fattar. Med 2 barn också. Med 2 barn. Men det var verkligen så här, det funkar för nu. Men nu är jag ju kvar. Så att, Men jag är så imponerad att du där och då, när du då har ett barn som är så litet. Och sen är du gravid och så separerar ni. Du är inte där och då bara, men jag flyttar till Dalarna så jag bara får hjälp. Att du ändå flyttar tillbaka hit och att du liksom gör allt det här. Men jag har alltid varit väldigt envis och väldigt så här, alltså vad säger man, målmedveten lite grann. Eller så här, vill jag någonting då ser jag till att det händer liksom. Jag tror att ingenting skulle ju få stoppa mig från att bo här. Bara för att jag var gravid och hade ett litet barn liksom. Ser du själv om vi tänker 5 år, kommer du fortsätta med sociala medier som du gör nu? Eller många saknar dig på YouTube? Ja, och det gör mig så glad. Alltså det gör verkligen det. Jag har inte haft den tiden just nu. För jag vet ju hur mycket, du vet, det tar sån tid. Alltså jag är så fascinerad över folk som gör podd, YouTube, och har massa barn och allt det. Nej, jag fattar ingenting. Podd alltså, ja, alltså vet du vad? Jag har faktiskt funderat lite på podd. För det kanske känns lite mer som nutidens jag att ha en podd. Du kanske vill gå och vila. Du kanske vill gå och vila. Tänk om du bara kunde lägga dig själv, gumman. Exakt. Nej, men vi får se. Kanske en podd. Ja, kul. Men annars gillar du fortfarande. Jag tänker, nu har du hållit på med det i många år. I många år, det har jag verkligen. Och jag känner att så här, senaste åren har jag blivit också lite hämmad från att så här, bygga på mig själv och mitt varumärke. Det har varit väldigt mycket fokus på annat. Så jag känner att så här, nu blir det en liten så här, revansch. Ja, men precis. För det känns ju som att du körde all in och sen i din förra relation så men då försvann du kanske lite från... själv. Ja, men precis. Så att du försvann lite från alla sociala medier. Och nu känner jag liksom i magkänsla att det är år nu och 2025, det är då du kommer tillbaka. Du känner det? Jag känner det. Åh, vad glad jag är. Ja, vi sa det. Vi bara, fast alltså det är nu du... Jag bara känner en magkänsla. Okej, jag har några frågor till dig. Så du får liksom bara bli tagen på sängen här och svara. Okej, vad eller vem inspirerar dig? Min mamma inspirerar mig jättemycket. Alltså både när det kommer till
skönhet och när det kommer till henne som person. Är du rädd för vad andra tycker om dig? Nej. Nej. Vet du, jag Har du är aldrig varit faktiskt det? inte det. När du gick i skolan och sånt? Vet du, alltså det är det som är självaste grejen och som jag tror också så här, var kanske att jag är lite där som jag är idag och som jag ändå är så stolt över. Att så här, jag har alltid gått min egen väg och varit så här, okej, men bara för att du tycker att jag har klätt upp mig idag så kommer jag fortsätta göra det. Alltså, jag har faktiskt aldrig riktigt brytt mig vad jag tycker. Men har du tyckt det varit svårt att hantera alltså sociala medier och allt som kommer med det? Jag tänker där kommer det ju ändå negativa kommentarer. Folk ska tycka och tänka liksom. Jo, såklart. Men jag har ju hållit på med det här så länge så jag är ju uppvuxen med det. Så det är så här för mig... Lärde du dig tidigt att ta distans från det? Ja, för det, jag tänker bara som 14 år att få höra någonting då. Sen har jag haft väldigt snälla följare. Men jag har nog fått hört mer så här än vad jag har fått hört liksom. Eller typ, nu tänker jag på när jag gick i skolan typ, om det var någon så här kaxig som bara oj, nu har hon klätt upp sig idag typ. Man bara Vem var du i skolan? Alltså jag var nog den här lilla tjejen som killarna tyckte om att så här reta lite. Eller inte reta men du vet så här, så du vet sådär. Så vill jag minnas i alla fall. Pluggade du mycket? Alltså var du duktig så eller? Alltså jag hade bra betyg men jag skulle säga att jag var så här en VG-tjej. Förstår du? Lite mittemellan. Lite mittemellan. Jag gillade att klä mig. Alltså, så här, jag hade mer fokus på så här, kläder och sånt. Men det gick ändå bra i skolan? Ja, det gick jättebra i skolan. Vad har du för favoritsnacks? Favoritsnacks? Alltså, tänker vi godis då? Kan det vara? Alltså lösgodis, eller? Snälla. Och Karl Fazer, alltså det är min favorit. Chokladen. Okej. Alltså jag har alltid det hemma. Jag har 2 hemma nu. Alltså, det var inte jag som pruttade. Nej. Det är det bästa när man kan skylla ifrån sig. Ja, på någon som inte kan prata. Favoritmat att laga hemma? När du väl hinner. Pasta. Jag älskar pasta. Har du någon beauty hack? Alltså ha ett riktigt fönat, fint, härligt hår och fixade naglar och lite face mist. Och du är den fräschaste bruden. Alltså jag älskar det. Det är verkligen... Men har du något sådär, när du kliver upp och så har du sovit 1 timme på natten? Vad gör man då? Tar en dusch. Tar en dusch och fönar håret. Då vaknar man ju till liv. Ja, då vaknar man till liv. Och så tar man en riktigt stark kopp kaffe. Tar du något kosttillskott och sånt? Nej, jag gör inte det. Eller ja, det har ju varit där silika. För håret? Ja, men annars inte. Hur ser en typisk jobbdag ut för dig? Alltså, Just nu så vet man aldrig. Nej, men alltså, om man ska tänka så här med barn eller utan barn. Men det är ju liksom morgonstöket för med just barnen. nu är du liksom mammaledig. Nej, jag är inte mammaledig. Nej. Mamman jobbar på så mycket som det går. Charlie går ju i förskolan, men det är ju henne jag har på dagarna såklart. Men jag försöker få så mycket jobb gjort som möjligt. Jag kommer som sagt behöva anställa någon förhoppningsvis nu till hösten som kan avlasta lite och hjälpa mig att typ fota och liksom så här allt. När det kommer till back again. Exakt, men annars hjälper ju mamma till. Hur skulle din optimala liksom, dag se ut? Då jag kliver du upp. Tar en kopp kaffe, har hunnit duscha och gjort mig härlig. Det är en av grejerna som jag får inspiration från min mamma också. Det var att hon gick alltid upp innan mig och min syster och så här, gjorde sig fräsch. Sminkade sig, gjorde ordning sig. Så hon hade den orken och tiden. Precis. Men mamma har alltid sagt det. Hon bara, om man känner sig fräsch så mår man så mycket bättre. Och det håller jag faktiskt verkligen med. Det är också så sant. Det är så sant. Och då är, alltså, det kan låta ytligt. Det låter ytligt. Men det är ju inte det. Utan man blir bara liksom 10 gånger bättre typ, den dagen. Och det beror på vad man har för prioriteringar såklart. Men jag tycker att man mår alltid lite bättre om man får känna sig lite fräsch. Vad är det bästa och det sämsta med influencervärlden? Du vet ju inte så mycket annat eftersom du var 14 när du började. Men vad tycker du har varit det bästa och vad är den sämsta delen? Det sämsta, det tycker jag helt klart, det kommer ganska så här snabbt tycker jag. Det är ju väldigt ytligt mycket. Det är ju ändå det, någonstans. Med ytliga relationer och det kan ju vara, det kan ju vara mycket sånt som är ytligt. Precis. Och, typ och det ser ut på ett visst sätt. Vissa ska hänga med vissa, för att den har fått mer följare och vill sitta bredvid den på ett event för att någon ska ta någon bild och tagga. Alltså det är lite så här, det blir lite så här tävling allting. Men det bästa, det är väl att det är så många kvinnor i branschen. Det är coolt. Så många framgångsrika, grymma, inspirerande tjejer som bara
tar sig fram och tar plats. Det tycker jag är otroligt. Ja, det är jävligt coolt att det är så kvinnodominerat. Liksom. Verkligen. Hur tycker du att ditt offentlighet, kändisskap liksom har påverkat dig? Det är alltså positivt på så sätt att så här, jag har blivit en person som... Jag har vuxit något otroligt. Jag var blyg när jag var liten. Jag har verkligen så här, blivit tvingad till att våga ta mig framåt och våga liksom, prata med folk jag inte känner, mingla. Alltså du vet sådana saker. Så jag har ju vuxit otroligt. Påverkat mig negativt, det har det nog gjort för att jag har också blivit lite sådär att jag inte kanske kan vara helt personlig. Nej. Utan att man måste hela tiden tänka på att så här, oj jag kan inte säga det eller jag kan inte... Man hämmar sig själv Man kanske hämmar lite. sig själv lite grann. Ja. Men kommer du vara mer personlig nu framåt? Det kommer jag. Gud vad roligt. Okej, ett rykte om dig som är falskt. Ja, alltså jag tror att ett rykte är att kanske så här, när jag och mitt ex var tillsammans att så här, han betalade allt för mig och han betalade för väskor och sådana saker. Men jag har ju alltid betalat allting sånt själv. Jag har aldrig... Har det varit en viktig grej för dig? Alltså jag har alltid varit liksom så här att vill jag ha någonting så är det viktigt för mig att jag ska kunna köpa det själv. Och det har jag ju sett till också att jag har kunnat om det. Det har också varit så här, han har väl inte heller haft intresset och sprungit runt och köpt saker. Har det inte varit störande att folk tänker det? Jo faktiskt, för att så här, vi hade ju en genuin kärlek till varandra. Det hade ju ingenting att göra med någons pengar. Utan där har det varit tvärtom. Vi har haft helt separata ekonomier och jag har köpt det jag har velat. Och Independent. Independent. And you are too. Yes! Du har verkligen ätit på mitt finger. Ja, det var gott. Det känns som att det är tänder där under. Ja, men det är det. Det är det. Har hon suttit och ätit på det? Jajamän. Nej. Ja, Har du du? fick ju mitt finger. Oj, vad gott. Nu blir det kaffe. Det blir man alltid glad Nu över. blir det kaffe. Ja, vad har du? Du har nyss kommit hem, det ser jag. Alltså jag har verkligen nyss kommit hem. Ja, här är det. Vad brukar annars finnas i din kyl? Vad brukar Är du annars en matlagare? finnas? Nej men alltså jag har ju varit det. Ja, du är skitduktig och håller på och liksom hoa på. Men nu har inte jag haft den tiden riktigt. Nu blir det ju mycket liksom. Det är den där tiden. Och om man får någon tid över så är det så här, nu går jag och fixar naglarna eller håret eller liksom så här, någonting såklart. lite mer roligt. Så nu är det ju inte särskilt inspirerande här i kylen efter en sommar borta. Nej. Men annars är det alltid, alltså ärligt talat, Hemköp vid mig. Ja. Alltså jag dricker Visst har de någon sån där, alltså som pressar. Det är så pressad juice. Ni har så bra Hemköp. Jag älskar det här Hemköp. Nej men alltså jag dricker nog, jag skämtar inte, en som jag om dagen. Det är C-vitamin du får i dig. Det är C-vitamin. Och sen så, alltså vattenmelon finns alltid hemma på sommar eller när det är säsong. Och typ bär, alltså vad finns det mer? Typ alltså fil, för jag älskar, ja men så här, eller barnen. Skylla på barnen. Nej men alltså sånt. Ja. Ingen beauty här i. Det är inga eyepatches här. Vet du vad det sjuka är? Nej. Att jag vet typ inte ens om att... Eller jag tänker inte på att man ska sätta dem i kylen. Nej. Är det därför de torkar så snabbt? Nej, jag tror inte det. Alltså jag tror det bara... Jo, kanske. De kanske lever längre i kylen. Precis. Men jag tänker det bara är skönt för att det är kallt. Du vet. Ja, det hade nog jag behövt. För jag har ju fått så här eksem. Grejen var den så här att det började när jag var gravid förra året i juli. Då tänkte jag så här, det här har ju garanterat att göra med liksom stress, separation och allt sånt där. Och det tror jag ju typ att det fortfarande har att göra med. Men sen så har det kommit tillbaks nu. Och det är ju också kanske ganska rimligt med tanke på att det är ju väldigt stressigt allting. Men jag har ju verkligen fått, alltså jag har ju verkligen eksem så jag har ju fått gått på jättemycket hydrokortisonsalvor. Och har du hittat några produkter som du fick hjälp typ inte. Nej. Jag tror för det är också bara back to basic nästan. Att man bara måste så lugna ner, minska allt. Verkligen. Så att jag... Men gör du ofta typ hudbehandlingar? Jag brukade ju göra det. Nu finns det jag glow. Men nu kommer det här med tiden igen. Men jag tror alla som är mammor tycker det är skönt också att höra. Att det inte bara är så, ja men gud, och jag gör alla de här grejerna och hinner allt det här. Men jag tänker att jag kommer hinna. För det är ändå så här, jag vill inte, jag kommer inte bli den här som bara ger upp om allting. Utan jag kommer ju verkligen hitta tiden till det här. Du har ju comebacken, jag vet ju. Ja, jag har ju på tal om det här. Nej, men det kommer jag absolut göra. Men nu har det ju bara varit så här en sommar av liksom 7 veckors ledighet för 8 veckors ledighet för Charlie. Och det är så här full on kaos. Så det är verkligen så här, nu känner jag att nu är det revansch. Nu är det back to... Och gud, jag är så pepp. Vi sätter oss. För jag tänker, nu ska ju du liksom... Känner du inte lite så pepp att bara, men nu jävlar ska jag liksom nya rutiner, jag ska
börja med det här. Förlåt, jag var hispig person. Men gud, du är så fin. Vill du ha en macka? Nej, ska du äta macka eller vad menar du? Ja, men jag tänkte du kanske inte äter frukost. Jaha, men gud, har du varit så gullig så du har liksom köpt macka och grejer? Ja, men jag tänkte ändå vi träffades ändå ganska tidigt. Så jag tänkte Har du hunnit allt det här med din tid? Jag har sprungit. Och jag har varit Och du har ju vaken. liksom, kolla här. Jag har varit vaken och bakat. Titta. Nej, jag skojar. Och du har här och du har här. Vet du, jag kan tänka mig att du kan bli en sån person. Jag har varit vaken och bakat och gjort bröd och grejer. Det är liksom. verkligen min mamma. Okej, men jag vill höra liksom vad dina framtidsgrejer. Släpper du några mer kollektioner? För du har som sagt gjort lite smyckesgrejer. Ja, och nu har jag även Kläder. mitt eget Du smyckesbrand. har ett eget smyckesbrand. Berätta mer. Nej, men jag lanserade ju det. Alltså det var ju tanken att lanseras innan jag fick barn. Ja. Och, men sen hände ju corona och den här italienska fabriken. Du har haft några år så i motgång. Ja, jag har haft Det är det vi- år i motgång. det är därför. Det är därför nu Du är är på det väg revansch. tillbaka. Ja. Det slutade ju med att jag lanserade då 2 månader innan Charlie kom. Ja, och sen så har jag ju också haft 2 graviditeter på 2,5 år. Så det är ju så här, det har inte blivit jättemycket kärlek lagt där. Nej. Men alltså, jag tror verkligen på det och jag brinner för det. Ja. Så jag tror verkligen att det kommer bli superbra. Och nu med kommer det tiden. bli liksom ny start på det. Nu Precis, är du igång precis. igen. Vad är det för typ av smycken? Vad... Alltså för mig är det så här, jag tycker att det fanns ett liksom lite hål i marknaden när det kommer till så här klassiska tidlösa smycken. Väldigt liksom högkvalitativa säger man så? Kvalitet, eller vadå? Kvalitet. Ja. Ja, precis. Hög kvalitet när det kommer till plätering också. Så att så här, alla ska ha råd, men också så här att man ska kunna använda smycket och att pläteringen ska ändå hålla. Och Så att min vision där var väl egentligen så här, jag ska erbjuda 24 karat guld, pläterat 3 gånger, vilket är super mycket. Och normalt så brukar det vara liksom 14 karat eller 16 karat pläterat en gång. Så att det är därför det går av så snabbt. Precis. Ja, jag saknade det. Men för du på Instagram är ju väldigt estetiskt snyggt. Alltså det är ju väldigt fina bilder och kanske inte lika personlig. Nej, Det känns som kanske YouTube var din plats där du var lite mer personlig. verkligen. Men gillar du fortfarande det estetiska och hålla dig till det på Instagram? Alltså, jag har en liten identitetskris där faktiskt. För att jag kan känna att de senaste åren så tappade jag lite mig själv, om man får säga så. Ja. Jag vill vara mer personlig, men jag känner att jag inte riktigt har hittat tillbaks till det än. Och det är därför jag har varit lite så här podd kanske. För jag tycker att det här estetiska är så kul. Och det har jag ju alltid tyckt varit kul. Så jag ville heller inte ta bort det. Nej. Men kanske en kombination. Så att det ändå känns... Jag tycker 100%, du måste starta en podd. Tycker du? För du är för liksom gullig och kul för att inte visa det. Ja, för på Instagram är det så snyggt. Men det är som att det ändå är 2 olika personer. Fattar du? Ja, men det tycker För om man jag... tittar på Instagram ibland kan man ju få en uppfattning om personer. bara, gud, och så här, det ser lite... Ja men du förstår. Ja, men jag fattar och det det. ser bara så Alltså. snyggt och oj, då är det bara så härligt hela tiden. Precis. Och sen är det så kul att då få höra en person och liksom... Ja, men det kanske blir podd då. Vem borde jag skaffa podd med då? Eller vad säger jag? Skaffa podd? Skaffa barn? Vem borde jag ha podd med då? Det är en jättebra fråga som jag ska ta mig en funderare på. Ja, ta en funderare på. Ja. Okej, men du är alltså i grunden frisör. Jag är så spänd och får se lite mer, kanske 50% av frågorna var om ditt hår. Va? Ja, du har sånt svall. Ja, fast nu, vet du vad? Nej. Abonningshåret. Har det börjat tappa? Om det har börjat tappas, det är ju fan knappt något... Oj, ursäkta. Det är knappt något kvar, Emelie. Alltså det är... Men du har ju mycket att ta av. Det är väl en jävla tur. Ja, men jag skulle säga att nu har det halverats till hälften. Är det så? Ja. Jag tror att det är för att mitt hår är väldigt fluffigt och det är mycket volym. Sen är För hårstrån visst är det ganska typ tunna. lockigt, ditt hår? Det är bara har ju så... ändrats. Alltså, det känns som att graviditeten har typ tagit ifrån lite av lockarna och sen har de kommit tillbaka. Och sen... Okej, jag tänker att vi ska hoppa in i ditt badrum och börja se. Vad spännande helt vad vi har enkelt. här. Ni har såna jäkla stora badrumsskåp i de här lägenheterna. Ja, de... Kan man, alltså, hallå? Kan man öppna? Ja, det Vågar man liksom dra upp det Väller här? Det allt kommer ut. det Jag ska- rasa. Alltså här är det kaos. Jag har inte hunnit... Nej men det är så gigantiskt. Halloj! Hallå, här kan man spara på sig skit. Här kan man verkligen spara på sig skit. Okej, jag tänker att
Jag funderar om vi ska gå igenom liksom duschrutinen först. Är du en sån som är noga med dina grejer och du har liksom alltid samma, du hittar favoriter eller bara tar kors och tvärs? Alltså jag har ju mina favoritmärken. Men sen så är jag inte rädd för att testa på nytt. Nej. Jo, men jag har mina som jag går tillbaks till faktiskt. Det har Okay. jag ändå. Vad har du i duschen då? Vill du hoppa in? Ja, men alltså jag hoppar in. Här Var det med därför badkar och tvättkorg. Ja, det är en badkar. Jag trodde den skulle sitta sådär. Jag bara, gulligt. Ja, det är ett badkar. Sätter du dig och Jag tvagar sätter jag dig? mig. Nej men, vad har jag? Men Olaplex det är alltid. Ja. Alltså, men jag tycker om den här K18 Ja, också. jag med. Älskar. Så jag kan inte riktigt bestämma mig vilken jag tycker är bäst om. Nej. Men ja, båda är ju bra liksom. Den här, alltså jag kan fortfarande inte uttala mig. Shumura. Det är ju ett favoritmärke. Ja, det kan jag jag älskar tänka mig. faktiskt det. Dyrt, Ja. men väldigt bra. Jag älskar faktiskt. Ja, men där har du, är det där balsam? Eller vad är det? Ja, där ser du. Jag trycker in grejerna. Ja, vad är det där för kul Ja, som den var rasade? kul, den lägger vi här. Ja, det var nog bra kul. Vad sa vi för någonting? Vi sa schampo och balsam. Där är barnens grejer eller? Där är barnens grejer, så jag ska verkligen ta bort rakhyveln så det inte händer en olycka. Ja men precis, nej, men det är ju liksom sånt här som vi har. Det här är ju balsam, shampoo, men alltså jag brukar ju, som du säger, jag brukar ju testa lite olika. Du blandar lite. Men min favorit är faktiskt den gröna från den här serien. Oj, vad är den för då? Det är Silk Bloom. Jag vet inte vad den är för Nej. någonting egentligen. Men jag Om tycker det är liksom att... moisture eller repair eller vad det är. Nej. Jag tycker att det är ganska viktigt när man tvättar håret att det känns så här, det får inte bli tungt utan Nej. det måste kännas ganska lätt liksom. Behöver du tvätta ditt hår ofta? Eller Nej, en gång i veckan. Ja, det är så. Och så har du lite mantel. Ja, precis. Den Lite tycker jag också. peeling och lite. Älskar den när man har tid och den när man har tid. Ja. Alltså det här... Man Men vet det är inte när hur jag- bra man har det. Precis. När man har tid. När jag har anställt någon sen kanske. Ja. Eller när mamma är här. Du som står där och bara Ja, masserar och gör inpackningar och grejer. Så verkligen måste jag. Ja, men det här blir ju kul för att jag tänker att du har ju lärt dig att vara jävligt Förlåt. snabb. Eller hur? Ja. Alltså, här står du inte i timmar. Nej. Nej. Nej, gud. Jag har Och på aldrig kvällen stått i kanske? timmar så här. Du har aldrig det? Nej. Alltså även innan barn, jag har aldrig varit den som... Alltså jag blir så här när folk sminkar sig. Och bara, nej men jag sminkar men det tar typ 45 minuter. Jag bara, vad gör du i 45 minuter? Ja, det Alltså, undrar jag med. ja, För det- mig det- tar det 10 max. Absolut. De bara, vi ser det. Att det tar 10 max för du kanske skulle vänta 45 minuter. Men jag Men, tänker, ja. när du går ut ur duschen, jag tänker vi ska ta sminket sist. Ja. Har du något så här du smörjer in det med? Vad tar du i håret? Du måste ju gå igenom din hårrutin, för det är ju uppenbarligen allas stora. Precis. Så när du går ut ur duschen, vad tar du då på kropp och hår? Vad har du för Elvital shampoo där borta? Vet du vad det här är? Nej. Det är när min mamma är på besök för hon tycker inte att mina schampon gör håret rent. Nej, alltså hon tycker inte om de här dyra fina schampona som jag lägger alla mina som pengar hon ska på. ha. Hon bara, här är mitt Elvital. Nej, hon tycker det och hon har fantastiskt hår. Så vem vet, jag kanske står här Nej, men, som en riktig morsa om några år och bara Elvital. Har bytt, ja. Nej men det, så det är hennes, det är hennes lilla hörna där ja. Jajamän. Elvital. hon har fått ett litet hörn Hon har där. fått ett litet hörn. Okej. Ja. Jag... Har du liksom delat upp det här på något sätt? Eller du bara kör? Eller? Alltså här är det liksom organiserad kaos skulle jag säga. Jag vet ju vad Du som har koll. är här men det är ju mycket. Alltså jag brukar alltid, den här har jag använt i flera år faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det är egentligen. Men alltså det står för att det är för alla hårtyper och det är ju så här all in oil milk. Och jag tror att det är, All Alltså- in oil milk, nourishing and shape. älskar det. Spännande. När man, det är som en spray. Ja. Så innan man fönar så brukar jag ha i det för det går enklare att borsta ut håret. Och sen så känns det bara som att håret blir så här lite lent och fint och glowigt typ. Nice. Ja. Och så är det säkert värmeskydd i den. Precis, I och det var guess. det jag skulle komma fram till. Ja. Jag tror att det gömmer sig i värmeskydd Ja, men det där tror också. jag. De har ju det nästan allt. Sen så älskar jag de här. Den här är min favorit. Är det? Ja, alltså den här, den är otrolig. Den Ni är fattar helt inte. fantastisk. Alltså när jag började göra Petra Tungårdens hår för, ja men det är snart 10 år sedan. Då hade hon en helt sönderbränd lugg, den var så här kort. Då började jag med det här och då kunde den växa ut. För det är som att den så här limmar ihop håret så att det orkar växa ut. Otrolig produkt. Det ska alla Jag veta. älskar den. Gud vad glad jag blir Ja. att den blir accepterad av dig. För jag har ändå varit lite så här är lite sådär. Ja men gud, Jag men vet du, använder det. gud jag gillar jättemycket. Den här är också en favorit. Hur ska jag använda den då? Den här stärker håret så den här kan du spraya i direkt efter duschen. Så bara spraya i, sen kan du ta i den där krämen.
Så det är ett stärkande liksom, risvatten. Den här delen av videon är ett samarbete och nu ska även ni få lite pro hair tips. Jag är ju frisör som många av er säkert redan vet. Och rutinen i duschen, den är ju väldigt viktig. Jag har just tvättat mitt hår. Men många glömmer ju den här rutinen efter duschen. Och den är ju lika viktig som att vi måste smörja in ansikte och kropp med grejer efter. Annars torkar vi verkligen ut håret. Och jag ska ge er 3 stycken av mina bästa tips. Först och främst så tycker jag att man ska ha en återfuktande och stärkande produkt i håret. Det här är en stor favorit. Jag satt med i juryn till Beauty Award för 2 år sedan tror jag. Då vann den här pris för att vi tyckte den var helt otrolig. Så det här är alltså en spray som du sprayar i håret som är berikat med risvatten och ceramider bland annat. Så att det här stärker verkligen upp håret så att det blir mer motståndskraftigt för till exempel värme, färg, sol och allt annat. Och det här är ju perfekt nu efter sommaren när vi har slitit på håret lite extra. Det här var ju även den som Molly hade i badrumsskåpet som jag också tipsade henne om att verkligen gå in och jobba med så här efter sommaren. Hörrni, en hårolja, det är någonting som alla ska ha. Jag har 2 stycken här som är stora favoriter. Först ut så har vi den från Kerastase som har kommit i en ny härlig förpackning som är påfyllningsbar. Och det här behöver man inte ta mycket av utan 1 pump räcker. Morgon och kväll gillar jag att köra för att verkligen återfukta håret och det låser inne fukten i håret. Vilket gör att till exempel under natten så tappar vi inte lika mycket fukt på kudden. Också under dagen för att vi har så mycket stickade plagg och så vidare. Så då behöver vi lite olja för att verkligen vårda håret. Och olja kan ni gå in i fuktigt hår eller så kan ni gå in i torrt hår. Sen så har vi även den här oljan som jag pratar väldigt mycket om från L'Oreal och Metal DX. Det här är ju en serie som hjälper till att förhindra att metaller sätter sig på håret. Så perfekt om man har egen brunn, man är ute och reser mycket eller man bara har mycket metaller i sitt vatten. Den här oljan funkar precis på samma sätt, väldigt lätt, enkel, återfuktar, stärker upp håret men just också att den skyddar för att metallerna inte ska ta sig in i håret. Så bara gå in så här och det finns ju tillhörande shampoo så också om man känner att man behöver boosta lite extra. Många upplever ju att hårbotten kliar lite, blir torr, man kan tappa hår. Speciellt typ efter graviditeter, nu när det är väderomslag, man kanske har mycket stress i livet. Den här favoriten från Kerastase, den har ni sett innan, det är ju då ett serum för hårbotten. Så tänk er att vi verkligen går in och vårdar, återfuktar hårbotten. Och den här hjälper också till för att minska håravfall. Och den här måste man applicera varje dag. Och en sån här pipett, det är en dos. Så att det är väldigt enkelt. Ni bara tar upp den så. Och sen så har ni en dos i den här pipetten. Och den här går ni då in i hårbotten. Och den lämnar ingen fet hårbotten eller så. Utan ni kan enkelt bara gå in så här med pipetten. Dra in den i hårbotten. Och massera in den. Och det här gör man som sagt en gång per dag i antingen torrt eller handdukstorkat hår. Så att imorgon kan jag göra det här igen i torrt hår och det är ingen risk att det blir fett. Och den doftar så gott. Så där har ni 3 stycken proffstips hur ni vårdar hår och hårbotten efter duschen. Och alla produkter finns som vanligt länkade här under. Det var ju en trend att man typ så här kokade ris själv och så tog man, det är några stärkelser som gör att det liksom stärker upp håret så mycket. Gud, då ska jag verkligen börja använda den mer. Ja, du kommer älska ja. och håret blir så jäkla fint av den. För jag är ju den här typiska, typ om jag ska gå och köpa shampoo och balsam. Då är det så här, de bara, ska du inte ha den här också? Jag bara, jo det kanske jag ska ha. Jag har den också. Och du vet så här, kan sälja på mig lite allt möjligt. Så det är därför jag står här med massvis av olika grejer som jag och så knappt kör vet. du typ en grej. Ja, precis. Vet du, det där är också så kul. Vet du vad det där är? Det känns ju gammal. Eller alltså... Och det är också någonting som från du min gick mamma i skolan och pappa. eller? Nej, det är från min mamma och pappa. Det är hårmist. Men de har slutat producera den här. Sluta. Ja, Vadå? och det är min favorit. Jaha, det är så. Vet du, det finns ingen hårmist. Men vadå hårmist? Vad är Alltså det det? heter ju mist för att det är så här, det är Oj. tjockare än hårspray. Helvete vad den är så luktar. stark. Den är så stark. Den håller inte bra Det är på verkligen håret. sprit. Ja, Alltså sprit det är är. alkohol i den här. Den är fantastisk. Den håller. Det finns inget som håller så bra som Jag den. förstår, det här är en sån gammaldags läggningsspray. Alltså man hade ju sånt till tanten när man rullade upp håret. Sprayar man ju det här, rullar upp och spolar, satt ju som fan sten. Så jag är uppvuxen med den där. Ja. Alltså mamma och pappa har alltid använt den. Och sen så blev jag fast och sen nu har hon slutat. Så det här är det sista du har. Det är det sista jag har.
Det är det sista jag har. Och det är Vad ska du inte göra så sen? jag vet inte vad jag ska göra så jag ska starta det själv. Ja, du. Vet du borde verkligen, du som har sånt otroligt hår. Du borde göra ett hårvarumärke. Men då känner jag att då måste jag ha koll. Men det kan du få. Ordentligt på. Ja, men det kan du ju lära Jag dig vet snabbt. ju vad jag gillar så det kanske räcker. Det kan du lära dig snabbt. Alltså. Ja. Och nya affärsidéer till dig här. Kanske det. Okej, så då tar du bara in några av de här liksom, krämerna och så. Precis. Och vad fönar man håret med sen då? Alltså här har vi ju då. Det är så bra att du har de här små grejerna överallt. Du stoppar i. Jag blåser ju alltid håret torrt Ja. med den. Och sen så kör jag airwrap. Och kör du då det här rundborst med piggar eller kör du den här som snurrar? Alltså den här brukar jag rulla upp så här. Kolla. Den brukar jag börja med. Så jag gör liksom så här. Och sen, ja men du vet, fönar upp den och så. Och sen så låter jag den sitta i. Sen börjar jag på med resten av håret. Och då kör du de här som snurrar själv? Precis. Jag brukar dock köra den här i underhåret. För mitt hår är ju som sagt lite självlockigt. Just det. Så jag brukar ändå få bort frisset med den här. Och sen så kör jag de här. Just det. Och så, ja. Ja. Jag kan tänka mig verkligen för ett hår som ditt, då är en Dyson otroligt. Det är faktiskt det. Eller hur? Ja. För att det håller säkert bra. För att du är Helt lite... okej. Ja, okej. Ja. Ja, det är ju inte som en locktång liksom. Nej, det är ju inte det. Men sen så... Du gillar väl också att ha det lite så flowigt bara. Blir ditt hår, om du snurrar upp det typ i en knut, kan du ta ut och så är det så fint lockigt? Ja, fast det kan ju också vara lite risigt. Ja. Liksom. För mitt hår är... Det är lite risigt. Ja. Men du, nu när du har tappat hår, har du något sådär som du gör för att få tillbaka? Eller kicka Ja men det igång är ju lite? det. Det var ju därför jag tänkte fråga dig Ja. om du har koll på och sånt. Jättebra. För jag har ju... Jag ser någonting då. Ja, det här har vi. Alltså när mamma skrattade ihjäl sig när hon såg det. Hon bara, Gjorde hon men Molly, vad tror du att Rosmarie ska göra med ditt hår? Det har jag kört Ja. mycket här. För här har jag tappat jättemycket när jag har ammat. Ja. Och jag vet inte, jag själv tycker att det har börjat komma Ja, tillbaka. verkligen. Men då säger alla andra så här, ja men det hade ju kommit tillbaka ändå. Så kan det ju också vara, för att det kommer ju ofta tillbaka. Men det kan hjälpa med de här. Min favorit är ju Neoxin. De har ju såna nattserum och massa grejer som är liksom utvecklat för dem om man tappar hår. Så att de kickar igång hur bra som helst. Det här är ju liksom en naturlig grej. Rosmarin är naturligt, men vissa reagerar på rosmarin. Du vet som är naturlig hudvård, allt som är naturligt är ju inte bättre. Nej, alltså för det kan ju vara såklart. starkt liksom. Men reagerar på hur? Ja men då kan man bli så röd, kliig och alltså, I håret. ja precis. Och jag tänkte bara, säga inte att det är Nej, eksem. du bara, det är eksem. Ja men det är eksemen. Och det Tänk är om man löst skulle få. åttan. Har vi löst det? Nej, så att Neoxin eller Kerastase har en serie som heter Genesis. Och den är också för håravfall. Och då är det också serum. Alltså jag har en före och efterbild på den som är så sjuk. Det är en tjej, alltså hon hade såna vikar. Ja. Nej, det är helt utväxt igen. Skämtar du? Nej, För jag alltså har det är ju helt också det. sjukt. Ja. Men du börjar ju också få tillbaka det. Men här kan du ju kicka igång ännu mer. Men alltså, En men gud, du annan måste grej som en skicka kund den har till mig då. gjort. Ja, Alltså vad det här är så, jag kan inte veta om det här. Men det fanns såna här skin rollers, kommer du ihåg dem? Som hade små nålar. Ja. Och det är inte bra på huden för man kan ju liksom irritera den som fan. Men här då rullar hon den här uppe. Och sen lägger hon serum. För Det blodcirkulationen för att det ska komma det in växer i... på ett sätt. Och de säger att du kan typ på skägg och sånt också, du vet, så rollar den. Men om de har lite så glest, då kan man kicka igång liksom cirkulationen. Och det verkar vara samma sak här uppe. Jag vet. Tänk om det är en grej. Då affärsidé. Alltså vänta, Börja du med det. måste skicka mig Ja, de här. jag skickar dig en lista. Det vill jag verkligen. Okej, kul. Då är det det du tar. Vad tar du efter i håret då? När du har fönat med Dyson? Tar man in någonting då? Ja, då är det ju den här favoriten då. Fashion spray. Fashion Nej, men annars är det faktiskt ingenting. Nej. Jag brukar faktiskt inte ha i så mycket. Ibland kan jag ha i på somrarna om jag typ har varit utomlands och badat i saltvatten och så. Då brukar jag ha i någon olja. Och då är det typ Sisley. Ja, just det. En sån hårolja. Ja, exakt. Annars så är det typ inte så mycket mer jag brukar ha i håret. Alltså, Det tror känns som jag att du skulle ha en så jätterutin. För du har så fint hår. Men vet du vad, jag tror faktiskt på att så länge, jag tror man kommer långt på ett riktigt bra värmeskydd. Ja. En riktigt bra shampoo, balsam och typ om man måste ha hårspray har man hårspray Exakt. och någon olja. Ja. Jag tror att man inte ska... Man behöver ju verkligen inte. Det är väl som med allt. Okej, tar du någonting på kroppen då? Ja, alltså det är lite olika. Alltså den där La Roche-Posay, det är verkligen så här för känslig hy eller hud. Den brukar jag inte ha för jag tycker att den är lite så här tråkig ibland. Man vill ändå lukta lite gott.
Den här köpte jag faktiskt nu när jag var hemma i Dalarna. För jag bara okej, alltså de har ju bara ett apotek där typ. Men jag köpte den Är här inte det mysigt? Alltså när jag är hemma i Övik, Ja. då köper jag också alltid något från Apoliva typ. Nej men det är lite sådär. Eller någon så sommardoft från apoteket. Jag tycker det är så mysigt. Det på är ju apoteket. det. Den här heter Linnaea. Ja, någonting. Den luktar så gott. Sommar. Det är sommar. Så den har jag använt nu i sommar. Men alltså lilla idyllen. Vill du ha något sommarhus i Dalarna? Det Eller är räcker det med jättemysigt. Vi håller faktiskt på att ska renovera ett hus som ligger bredvid mina föräldrars. Nej. Som kan bli ditt. Ja, inte bara mitt, men min systers och sen så alla barnen. Nej, vad mysigt. Jättemysigt. Så det ska ändå bli så här roligt, lite så här husdrömmar, tänker jag. Gud, det ska passa dig så bra. Okej, vad har vi mer? Du har så mycket konstigt där uppe. Är det där någon så kortison och grejer du har Ja, haft? alltså det där är ju lite sådär... Visst är det hydrokortison? Ja, precis. Det är för dina eksem. För mina eksem som jag har liksom använt från och till. Nu ser det inte så illa ut för jag har ju använt kortison de senaste dagarna. Men det är lite så. Jag har ett annat jättebra tips till dig. Har du? Ja. En spray som är helt otrolig. Alltså när vi var hos Bianca, det är ju 1,5 år sedan. Då visade hon en spray som hon bara, den här är så jävla bra om man har typ perial dermatit, Men det eksem har och så vidare. Ja, du har det också. Har du testat den här sprayen då? Clinic Nej. Clinic heter den så? Nej. Den är helt otrolig. Den luktar klor som badhus. Men alltså folk har blivit av med perial dermatit, eksem. Alltså den bara så lugnar. Den är helt otrolig. Vart köper man den? Jag ska visa dig. Visa mig. Jajamän. Visa Och då mig. sprayar du den och den är liksom ingen fara att köra liksom vid ögon. Alltså det är inget alkohol i den, det är ingen parfym i den. Så du kan bara mista den så här. Och den har hjälpt så många. Jag måste testa den. Alltså jag är beredd att testa allt. Ja. Jag var så beredd att testa allt så att jag till och med köpte hem någon sån här... Ja, det här är någon som har kokat hemma eller? Ja, det var ju svindyrt. Och du vet, du ser ju hur mycket jag har använt. Ja. En gång Men har jag vad använt står det. det då? Vad är det för Ja, något? det är någon sån här smör. Ja, just det. Och shea butter. Ja, precis. Men du vet, jag har verkligen testat allt. Och annars så blir det liksom de här Canoderm och de här. Jag har ju verkligen varit så skonad från att ha liksom problem med min hy. Ja, för du hade aldrig det när du var yngre? Nej. Utan det är ju verkligen Då har du det här. aldrig behövt heller Nej. hålla på. Men hur ser hudvårdsrutinen ut nu? Nej, men jag brukar ju ha koreansk hudvård och det har ju funkat super bra. Men sen nu när jag har fått eksemen så kör jag lite så här Canoderm typ, La Roche-Posay, klassiker. Har du så det är testat typ- La Roche-Posays ögonkräm? Nej. Den är också otrolig. Okej. Också så här jättelugnande, ingen parfym och så vidare. Så jag skulle ha sprayat den där misten och så duttat på den där La Roche-Posayen. Kan vara räddningen. Skicka det här till mig. Jag skickar dig en allt det lista här till sen. mig. Ja. kommer jag bara- Kul, men okej, är det här din rengöring? Ja, det är min rengöring. Så den kör du först och sen Precis. så kör du på med lite av de här då? Ja, alltså jag som sagt jag brukar freestyla lite. Och om det är en helt vanlig liksom, dag och jag inte har några eksem, då brukar jag tvätta ansiktet. Jag brukar köra den här till att börja med. Den här är så bra. Det är ingen parfym eller någonting. Och den här Det är också otroligt. Ja, och den här koreanska hudvården den fick ju jag för att jag hade det här period dermatit. Så att det här är verkligen grejer som funkar för det. Ja, och det just att de bara är så fuktlugnande. De är riktigt bra. Exakt. Så det var den kör jag först. Och sen så brukar jag ha den här. Okej. Ansentella också lugnande. Precis. Och sen så den här dagkrämen brukar jag ha. Den där är också så bra. Precis. Jättebra lugnande. Men där har du en bra rutin. Ja, men exakt. Så den är faktiskt jättebra. Och sen så brukar jag bara ha det här runt ögonen. Just det, men nu ska du byta. Ja, nu ska jag byta. Nu så kör jag ju mest Canoderm. Ja. Eller Cicatrix. Ja, men bara för att stärka allting. Precis. Vi ska ta ditt smink sen. Kör du mycket sån här body lotion? Alltså både ja och nej. Ja. Jag tycker att det kan vara lite tjock. Ja. Så ibland så är det så här, jag har inte tid att stå och så här smörja och då Apoliva kanon. Ja. Det är bara... Jag vet, de är så lätt. Ja, att bara- det är så lätt. Är du noggrann med SPF? Jag ser stå en där. Men... Vet du vad? Jag har blivit det de senaste åren men jag var fruktansvärt dålig på det förut. Som så många av oss. Ja, När man liksom solade med olja typ och bara exakt. bränn mig. Ja. Nej, alltså verkligen. Har du gjort några ingrepp? Alltså botox, fillers? Nej. Aldrig? Nej. Nej. Jag har faktiskt gjort, eller vet du vad? Jag ska inte säga aldrig för jag har gjort botox här i min argrynka. Så. Ah. En gång. Men
det har jag inte gjort längre som du säger. Nej. Men är det någonting du föredrar eller känner du att det är härligt? Alltså jag kan inte känna så här, nej. Alltså jag bryr mig inte så mycket. Alltså jag är verkligen så här neutral när det kommer till alla, för jag är precis som de själv vill och alltså så här, jag är liberal på så sätt. Alltså det spelar mig ingen roll. Men jag känner själv att jag inte vill ha in massa grejer. Men var och en får göra precis som de vill. Och jag tycker att alla är så fina så att det är... Ja, 100%. Och jag tror att man kommer väldigt långt på en hudvårdsrutin. För att många grejer är ju bara så här torrhetsgrejer. Exakt. Ja. Och bara man har en bra rutin, då kan man bli så glowy och härlig ändå. Verkligen. Brunt sol har många frågat om. Jag har kört Tan Revel. Ja. Men sen så har jag en budgetfavorit. Alltså, och det var min syster som rekommenderade mig. För jag hade fått hem den i någon goodiebag. Och så sa jag så till Sandra, jag bara, vill du ha den här goodiebagen? För jag har så mycket produkter. Och så fick hon den. Jag vill minnas att det var så i alla fall. Och sen dess har hon varit helt besatt i den här. Och den här är så bra. Den är billig och den är jättebra. För den ger verkligen ett sånt här glow så att man bara så här, du har gjort någonting. Och det känns som att huden stramas åt. Och man blir lite så här solbränd och glowig. Alltså man så här stramas verkligen åt. Och det är den här från St. Morris. Face Mist Medium. Oj, vad trevligt. Och den är verkligen så bra och den luktar inte illa. Den luktar ingenting. Oj, för det är ju det bästa. För man har så jobbigt med den där brunt soldoften hela tiden. Precis. Okej, så då bara mista den? Ja. På kroppen då? Mista den. Och så, men då kan jag ju köra, vad heter det här, Saint Tropez. Ja. Det är den som står, som sagt som du ser så använder inte jag den så ofta. Nej, den så står längst bak. in. Nej, det är inte Saint Tropez, det är Tan Revel. Ja, det är Tan Revel. Ja, det är Tan Revel. Ja, annars kör du någon Saint Tropez eller? Eller är det den där du kör? Ja, exakt. Annars, men i ärlighetens namn, jag har ju varit så mycket utomlands så jag har inte använt så mycket brunt sol. Jag har liksom varit så brun ändå, om man säga så. Är du klar med det? Alltså nu kommer du vara hemma eller? Nej. Nej. Nej, men jag känner nog bara så här att just nu så är jag hemma. Ja. Och jag kommer ju, alltså barnen går i förskola. Ja. Och sen har du härliga borstar säger jag. Det är investerat i. Ja, alltså vet ni vad? Det är en Mason. till grej som jag tycker är väldigt viktig. På tal om alltså, hårvård. Ja. Alltså investera i en bra hårborste. För jag fattar hur mycket man kan slita av bara. Nej, alltså det är på en sjuk nivå hur mycket det bara kan rivas av. Så alltså, Det här, otroligt. Jag älskar dem här. Och så massa stora klämmor. Massa stora klämmor. Det här är mitt vardagssmink. Och sen här har jag också Här är lite påfyllning extra, av allt. Och typ beroende på vad det är för årstid så brukar jag mixa Just det. foundations för att få den rätta nyansen. Ja. Alltså är det här det du har? För då tycker jag ändå det är sparsamt. Tycker du det? Ja, för det är jobbet du har. Att du inte har en hel garderob någonstans med grejer. Nej men vet du vad, jag hade faktiskt det i min förra lägenhet. Så hade jag alltså lådor liksom fyllt. Men så var jag bara så här, jag kommer aldrig använda det här. Nej. Och, Men varför ska man låta det bli gammalt där? ja, liksom? precis. Ja. Så nu är det varit så här. Nej, Nu är det mer här sparsamt. Okej, men vi tar ut ditt smink då. Så går vi ut. Spännande. Här kan man hitta det mesta. Där i kan man hitta. Det här kan man hitta. Alltså, Men gud, det är så sparsamt. Är det här det du har? men gud, tycker att det här är sparsamt. Jätte. Men nu såg jag att min foundation, den är ju där inne. Den måste du hämta. Den ska jag hämta på en gång. För jag känner, det har du Be inget. right back. Och rent. Men de här har ett barn ätit på eller något. Ja, det ser du det. Eller så är det du. Ja, eller så är det jag som har gnagit lite. De luktar ju så gott de där. Nej, men här är det ju som sagt var. Det här är ju... Hur ser liksom rutinen ut? Nej, men först så gör jag ju alltså hudvårdsrutinen. Och den har jag insett, den är ju så mycket viktigare än vad man tror. Den är allt. Ja, den är allt. För alltså det här går du på glowet. med smink, alltså det hjälper inte. Nej. Glowet kommer ju från det där inne. Absolut. Och då, jag måste ju även säga, nu är inte det någon så här ny grej. Men jag älskar ju den här Skin Food från Veleda. För den ger ju ett otroligt glow. Alltså om man vill ha glow. Ja. Efter hudvården så går jag direkt på de här. Ja. Och jag brukar blanda de här två. Gör du? Alltså du lägger inte ett lager och ett lager? Nej, jag Du mixar blandar. dem. Kul! Det har jag aldrig testat. Jag tycker faktiskt om att göra det. Ibland typ om jag vill ha lite så här no makeup day så brukar jag bara köra den här. Och jag brukar applicera med en sån. Och efter det så brukar jag köra lite concealer. Då brukar jag ha lite olika. Alltså den här är ju mer täckande. Ja, men den kan ju bli törr ibland tycker jag. Ja, Eller, och nu när jag har mycket. eksem, jag vet inte om du ser, men det har ju verkligen så här, säger man creasat?
Ja, jag fattar. Eller ja, ser du? Att det lägger sig. Pytte bara på eksemen där ute. Alltså den här tycker jag är jättebra, men det är ju mer för liksom så här, nu ska jag gå ut en kväll. Hur ofta jag gör det. Men så ofta du går ut. Så ofta jag går ut nu för tiden. När ska du börja göra det? Jag får väl se. Jag blir bjuden på dejt. Jag skojar. Nej. Alltså du får ta någon jag ska ut med kompis. tjejkompisarna. Ja, exakt. Ja, absolut. Nej men alltså antingen den eller så brukar jag köra. Kör den sådär ljus? Nej, den här. Den är kvar sedan vintersäsongen. Den är kvar. Nej, men jag men brukar du kör ladda ändå, men ändå lite olika. ljusare. Precis, lite ljusare. Men den här är lite för ljus. Ja. Sen så brukar jag köra, du vet Emily vad heter Temmeberg. Det är norskt då. Temmeberg. Ja. Vi var på filmfestivalen förra året. Just det. Och då var jag såhär, jag bara, hur kan du vara... Då stod jag där med mina eksem och jag bara, hur kan du vara så glowig? Alltså du har en Vet sån du, här... det är fan inte kul att stå med eksemen bredvid henne. Nej, och det var ju det jag kände. Jag bara, det bländar mig för att du är så himla... Men vet du liksom vad som är så här- skönt? Det är att det är liksom typ 2 pers jag träffar som har sån där hy. Av alla. Så det är skönt. Det är inte vanligt. Nej, det är inte vanligt. För det ser verkligen Och det ut måste vara som gener. så här ett filter typ. Helt sjukt. Jag tänkte innan jag träffade henne, det är bara på video och film. Ja. Eller foton. Såg henne, satt ju så här och bara... Ja, det är på riktigt. Ser ut. Nej, det är så sjukt. Nej, Men jag vet. ja, hon är så vacker Ja, också. hon är så vacker. Så det är inte bara hennes Hy. hy. Men då sa hon i alla fall så här, jag brukar använda så lite puderprodukter. Man som går är också liksom- på allt hon säger. Ja. Nej, och som sagt var, jag är den som köper allt då som folk också säger, ta den här. Jag bara, ja den tar jag. Nej men hon bara, jag brukar inte köra så mycket puderprodukter utan mer så här. Ja, men det är ju ett hack. Ja, det är ett hack. Jag hatar puder. Jag kan ta lite liksom. Ja men precis, lite grann så. Så jag investerade i en sån här. Den där lilla? Den här lilla. Är det den där som heter Baked? Det vet jag inte. Den här har jag haft i flera år. Jag har inte använt den så mycket som Jag jag kan tar se. en Men titt här. jag tycker ändå om den väldigt förlåt. mycket. Blaze heter den. Ja just det. Och så tar du den då lite så. Så den kan jag ändå köra och den tycker jag är jättefin att ha på sommaren. Ja, lite bronzer typ. Ja, precis. Eller den här. Och den här är fantastisk. Som sagt, puder, ja. Men den här är Men jag kan otrolig. tycka också att de här går bra för att man tar det lite här ute. Alltså man kanske sveper lite så. Då tycker jag att puder går bra. Exakt. Den här var väl använd i alla fall. Den är väl använd. Och jag brukar ju sällan använda puder vid ögonen och sånt. Nej. Så jag brukar oftast ha bara... Ja. Ja, du förstår. Och sen så har jag lite så ögonbrynspenna. Anastasia. Anastasia. Och jag är inte riktigt så att det spelar någon roll vilket märke. Så, Nej. men, Och då bara kör du liksom små måleri typ. ja, precis. Egentligen så tycker jag mest om att gå och göra brynen, alltså så här, eller tråda dem och färga dem och sen så bara låta dem vara så. Det är så himla nice och bara, jag tycker det är så tråkigt att göra Nej, ögonbryn. jag vet. Ögonbryn är mitt värsta. Ja, det är mitt värsta. Ja. Och jag tycker att det gör ju också hela ansiktet. Alltså, Allt. ja, Alltså när de är nyfärgade och fixade. Så fint. man är så fin då. Man känner sig verkligen härlig och Ja. fräsch. Ja men det är en sån grej man ska ta sig tid att göra tycker Ja, jag. faktiskt. Ja, det här är mina puderborstar. Ja. Den här brukar jag ha. Mascaran. Från Armani också. Ice to Keep heter den. Ja, Jättebra. det hade du fan. Också väldigt välanvänd. Ja. Sen så har jag också fått den här. Som jag tycker faktiskt, den har jag idag. Oj, Ja, den är också såg bra faktiskt ut. väldigt bra. Ja. Den är från Rapid. Visste inte att de hade- Mina bryn. Jag visste inte att de hade mascara. Den är jättebra. Här är vi också ett sånt puder ifall jag skulle använda runt ögonen. Men det gör jag ju ganska sällan. Sen nu ska vi se. Lush. Ja, precis. Nu är vi där. Och då brukar jag ha den här från Armani. Och jag har också de här i väldigt mycket olika färger beroende på årstid. Ja. Jag kan tycka aprikos är lite fint på så här sommaren och sen typ hösten då kan man ha lite mer, lite mörka. Alltså, Ja, gud ja. De finns ju så fina färger. Det Jättefina. finns en sån här mörk jättefin till höst och vinter. Men jag såg även en annan favorit som jag har. Den där, nej precis. De här har jag också jättemånga färger och den, som sagt var om man inte vill ha puder så brukar jag köra på den här och det brukar jag ändå göra väldigt ofta. Ja, de är så fina och glowy att lägga. Jättefin. Kul. Så den Och sen brukar har du jag ha. en jäkla massa läppprodukter. Alltså jag älskar läppar för mig. Det är otroligt viktigt. Det var någon som skrev till dig, vad har du för läpppenna nu för vår gemensamma favorit har utgått? Va? Ja, någon som Vilken var skrev gemensamma att ni hade, favorit? ni hade någon läpppenna som ni gillade som inte fanns längre. Alltså grejen är den att jag har ju haft lite olika. Förut för några år sedan så hade jag alltid Isadora som heter Mocha Rose. Ja, kan det vara den? Jag vet inte, Nej. men det var ju jättemånga år sedan. Men nu så har jag, alltså jag har lite olika. Men jag tycker om den här från Kaja, Vilken är det då? Bianca. Ja. Den är jättefin. Och sen så har jag den här från Charlotte Tilbury. Och då har jag 2 olika. Och den ena är ju Pillow
Talk. Säkert, ja. Och den andra är Lip Sheet. Så de är väldigt fina. Och sen så har jag även den här från Makeup Store, vilket är så himla roligt. Ja, men jag tycker Makeup Store. Jo, men de har otroliga grejer. Visst har de det? Och de börjar komma tillbaka. De gör det, för jag För tror de blev uppköpt. Ah, Så nu börjar de blomma ut igen. Men han kommer ihåg vad Makeup Store var en grej. det var ju värsta Men grejen. när jag kom till Stockholm, alltså var min bästa att gå till Makeup Store. Ja, de hade ju allt nytt liksom. Gud, och så här. ja. Och det var så häftigt och alla coola jobbade där och gjorde sminkningar. Ja, Alltså, ja. ja, det var så häftigt. Nej men gud. Ja, men det här är faktiskt den som jag använder mest. Och det är Makeup Store Sienna. Den är lite mörkare. Ja, men Så den brukar jag jättefin. använda. Den tycker jag är jättefin. Och sen så älskar jag faktiskt de här. Det är de nya va? Från YSL? Ja, precis. Och de är lite sådär glowiga. Exakt. För jag tycker inte om läppstift för att det blir så torrt. Nej. Liksom. Men de här är ändå... Jättefina. Den där tycker jag också är trevlig, den här nya. Pillow Absolut. Talk. Och de här, Ja, som jag ser att du har också. precis. Också glossiga och fina. Prismaglass. Ja. Alltså Och så har du det- lite borstar. Lite borstar ifall jag någonsin skulle ha ögonskugga, vilket jag sällan har. Har du varit en sån? Alltså som har haft Nej. mycket sånt? Nej, Nej, alltid jag varit har faktiskt naturlig. inte varit det. Hade jag haft intresset och liksom så här varit duktig på det så kanske jag hade gjort det mer. För jag tycker att det är väldigt fint när andra har det. Men jag är inte så. Nej, du känns ganska enkel i dina rutiner liksom. Ja, men det är jag verkligen. Lite less is more tycker jag ändå. Ja. Men det kan ju också vara för att du har haft fin hy och du har ett fint hår. Alltså då behöver man Precis. kanske inte göra så himla mycket. Tack. Går du utan smink ibland? Ja, Ja, då bara kör du ingenting. absolut. Och speciellt nu med eksemen så har jag verkligen... Men vad skulle du köra om du bara fick jävligt snabbt skulle du fixa det? Alltså okej, men egentligen så hade jag kört den här face misten då. Ja. För att då är man ju så här, så länge du har ett litet glow så tycker jag så här, då kommer du Då långt har du den på. och så har du färgat brynen Ja, typ. exakt. Och Och så. fransarna har jag färgat också. Ja. Men om du fick välja liksom 3 av de här så här, okej, jag ska snabbt göra mig i ordning. Vilka 3 hade du valt då? Alltså någon av de här beroende på teckning. Och sen så kanske den och en läpppenna. Ja. För läpparna är viktigt. Läpparna är viktigt faktiskt för mig. Gud, det är så spännande att se hur man prioriterar. Alltså för jag hade ju, jag tar ju aldrig något på mina läppar typ. Men Och jag hade tagit blush, alltså hur mycket som helst. Du hade gjort det. Blush, blush, blush. Men det är så himla Älskar. sjukt hur du kan... Men det är du har väldigt fina... Alltså, Men det har så här- du med. Du har också såna. Har jag? Ja, det har du. Och det är så fint då när man har blush. Ja, det är det Man blir så verkligen. rosig Ja, och man fin. blir så rosig och Ja. fin. Ja, men- Okej, kul. Vi ska typ göra den här grejen igen fast med alla produkter du har. Alltså du ska välja Hjälp. dina favoriter om du bara får välja några. Oho. Vi får se vad det blir. Det är vår sista del och då ska du välja, jag sa 3 till 5 produkter fick du välja. Som du inte kan vara utan eller som du gillar mest. Och jag har tagit 3 produkter som jag verkligen gillar. Så jag hade tänkt ha 3 konstiga men sen tog du ju den här. Då tog jag den Så jag bara, konstiga. helvete, det var ingen kvar. Okej, berätta. Varför tog du de här? Nej men den här visar ju inte jag upp Nej. tidigare. Och den här är... Vad är det här? Jag har aldrig sett. Ja, det är lite konstigt. Men vet ni vad? Den här är så bra. Alltså det här Vadå är... Dolce Gabbana? Är det smink? Ja, man kanske tänker så här lite tacky. Eller lite konstigt. Nej, men det ser man lite tänker- fake ut Ja, eller? nej men och, Den ser lite du har fake köpt ut. så lite fake. Ja, det känns en fake. Kan vi ta ut något lite på handen? Gud ja. Och nu är det ju... Sa någon tinted moisturizer? Gud vad passande. När vi är inne på vårt sista koncept ändå. Oj vad trevligt. Men du, det här var trevligt. Vet du vad? Den är jättefin. Nu var den här kanske lite mörk. Jag har 2 olika färger. Men gumman. Det var inte bara nappen Det där var inte bara nappen. Nej, nej, nej. God morgon. Var de kvar? Lilla skönhetsprinsessan. Oj, var de kvar? Vänta lite nu här. Ja. Okej. Ja, men den var jättehärlig. Den tycker jag jättemycket om. Och det är också SPF i den. 30. Ja. Så det är ju liksom som en... Så den kan du bara ta i hela ansiktet bara och låta den... Ja. Och det är jättefint om man typ redan har en liten bränna och lägga på den bara så här. Vi säger att man har haft en dag på stranden eller liksom så här, man känner sig lite så här glowy, härlig. Duscha, föna håret, lägg på den där. Åh herregud, alltså man känner sig så här lyxig och härlig. Den är Oj, vilket bra jättefin och tips. glowig. Jag vet inte vart man kan köpa den. Nej, det får vi försöka hitta. Men det får ni försöka On the hitta. glow tinted moisturizer. Sen så tycker jag om den här supermycket. Alltså verkligen. Om man vill ha en glowig bas och så här. Det känns som att den är bra för huden typ. Ja, men den är ju verkligen det. Och Det luktar den är nästan naturlig. starkt. Ja, jag vet. Det är det här jag menar. Det här är ju också naturlig. Precis som med rosmarinvattnet. Och det är inte alla gånger bra för att det luktar ju lite mer. De har ju inte liksom parfymer och så i. Så det är väl oljor kanske. Precis. Ja. Men jag älskar den. Alltså som ser, den är ju väldigt Älskar. väl Och använd. alltså det blir sånt glowigt lager ju. Nej men den är fantastisk. Helt otroligt.
Och sen så är det ju den här. Alltså det kommer här, få är testa ett den budget, det här är ett budgettips och den är så bra. Den kan jag mista verkligen över rekommendera. lite. Ja. Och sen så den här skulle Ja. jag inte kunna gå en dag utan den. Alltså jag borstar håret säkert 5 gånger om dagen. Ja, det gör det. Men det är ju också nyckeln. Att man borstar mycket, borstar ut fetter och så vidare. Precis. Och sen så den här. Den är jättebra. Jag undrar vad du ska hitta sen. För det är inte länge kvar Nej, med den där. nej. Har du googlat och tittat? Jag har googlat. Jag kollar Amazon. Jag kollar, finns det något lager kvar någonstans? Bara Schwarzkopf, Figara. Ja, nej jag tycker att den här är jättebra. Remake. Men den är slut. Du gör ett collab med dem och så kan du ta fram den igen. Ta fram den igen. Ja, exakt. Snälla Schwarzkopf. Okej, jag tog 3 produkter som jag verkligen gillar. Alltså dels den här då, det här serumet. Visst räknas det som ett serum? Det är ju ett duo-serum från Shuemura. Och det är ju då för very damaged hair. Och det var exakt så jag kom i kontakt med den. När det var liksom ett riktigt så slitet hår. Tar i det och man fönar in det så är det som att det limmar ihop topparna. Och det är ju asbra för alla hår, för ofta är det ju det här man får trasiga toppar. Tar i det, då limmar den liksom ihop. Och det är bara för stunden. Men det är bra för att det ska orka växa ut. Så att det inte bara går av och går av och går av. Men är det värmeskydd den? Det tror jag absolut att det är. Det är jag nästan helt säker på. Alltså, Det är väl ofta det i Ja, sådana det är ju här det. produkter va? Att det nästan alltid är värmeskydd. Sen den här, den älskar väl liksom alla. Succaplasten. Men den är jättebra. För att den bara är lugnande. Du kan ta det på alla bett, alla grejer. Du kan ta det på en liten bebis. Ja, det kan man också. Och sen, jag älskar det här. Vi nämnde aldrig torrschampo där inne. Nej, Nej. nämnde jag. Jag älskar ju det här från Living Proof. Ja, du gör också det? Ja, det är vad min kul. absoluta favorit. Samma. Men de har ju kommit med en uppdaterad version. Ja, som är ännu mer otrolig tycker jag. Okej, vilken är det då? Ja, den är silvrig. Jaha, vad är den där då? De är Grå. Okej. Så den är mer silvrig. Ja, jag fattar. Den måste du testa. Ja, för det den måste jag är verkligen. next level. Men den här är ju otrolig. Ja, den är Men du jättebra. behöver inte använda så mycket torrschampo. Alltså jag använder det ganska sällan och det är också för att så här, jag har man inte ska använda så mycket torrschampo om man vill att håret ska växa ut och att det ska för det täpper ju ändå igen. Exakt. Hororna Och det är så och, sant. ja. Ja. För det är precis vad det gör. Och Precis. vissa tar ju det every day. Bara i och i. Och då kloggar det ju igen. Precis. Så det är inget bra. Nej. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Tack för att ni kom. Och störa dig. Nu vill jag mamma för mig själv. Ja, nu ska du få mamma för dig själv. Tack Och för att ni kom. tack snälla alla ni som har tittat. Så ses vi snart igen. Hej då!